Den gamla kyrkan här i Ytterlänäs är en medeltidskyrka, en av Norrlands äldsta, byggd i början av 1200-talet. Och den tiden får man känning med i murarnas grova stenblock innanför den nu flagnande 1700-talsputsen som är röd på knutarna och vit på väggfälten. Samtidigt med att murarna putsades bröt man upp stora fönster istället för de små medeltidsgluggarna. Och det var på 1700-talet som älskade ljusa kyrkorum. Vi går in i vapenhuset som har sitt namn av att menigheten där skulle lägga av sig sina vapen. Och vi står inför den höga och smala kyrkporten som var ytterport innan vapenhuset byggdes på 1400-talet. Mellan medeltida järnsmiden sitter här på portens grånade och fibriga trävirke kyrkans äldsta lösöre. Det är en Kristus-symbol. Det är lejonet av Juda med ett ringformat handtag i sitt bett. Och det är av en tidig bysantinsk typ som antyder att det kan ha kommit hit från något av länderna vid östra Medelhavet. Nu har vi kommit in i själva kyrkorummet och blicken söker sig över de slutna bänkkvarteren framåt mot högkoret med dess altaruppsats. De har skulpterat symboler för tron och hoppet som flankerar altaruppsatsen med sina teatraliska åtbörder. Och även så den förgyllda reliefen på socken som framställer nattvarden med Kristus och lärjungarna sittande till bords kring påskalammet. Från högkoret vänder vi oss om och ser tillbaka mot kyrkans långskepp med de båda läktarna som vinklar sig längs väggarna och verkar som rader på en teater. Och med de dekorativa kalkmålningarna från 1500-talets början som täcker både väggar och takvalv. Väggarnas målningar kalkades över på 1700-talet som föraktade äldre tiders prydnadsglädje. Men de bägge stjärnvalvens målningar har aldrig varit överkalkade utan står fram i sin ursprungliga skönhet fast en del färger har förvandlats så att till exempel röda kinder har blivit svarta. I valvet upptäcktes för någon mansålder sedan några bokstäver som tolkades såsom namnet på målaren och det skulle då vara Egil. Men sedermera har man funnit att det bara är en rad bokstäver i alfabetisk ordning från A till K. Nå, man fortsätter emellertid att kalla den okände målaren för Egil och man känner igen honom från flera kyrkor i Norrland och Uppland utan att fortfarande veta vem han var. Ungefär samtidigt som den så kallade Egil målade valven skaffade sig kyrkan ett altarskåp av svensk tillverkning men efter nordtyska förebilder. Där ser man i mitten Kristus i nådastolen, det vill säga på sin faders knä, flankerad av Sankta Anna som var Jungfru Marias moder och av apostlar och helgon. Vid samma tid, alltså i början av 1500-talet, förvärvade kyrkan en madonnabild av den berömde hälsingeskulptören Hakon Gullesson. Man vet vem givaren var, ärkebiskopen i Uppsala, Jakob Ulfsson av den gamla ätten Örnfot. Hans heraldiska örnklo sitter på bildens sockel. Medeltidens spädbarn upptogs i församlingens gemenskap genom att döpas i en enkel funt av gotländsk kalksten från 1200-talet. Kring alla liturgiska förrättningar svävade balsamiska dofter från ett rökelsekar av brons som svängdes av korgossar för att fördriva djävlarna och för att rena församlingen. Med reformationen blev predikstolen allt vanligare i kyrkorummet och Ytterlänäs fick en praktfull sådan stol efter mönster av Nicodemus Tyssins i Uppsala domkyrka
På predikstolen hade också timglaset sin plats och det silade sin sand under predikans stund om allt för långsamma och sövande minuter. På samma vägg som predikstolen hänger numera ett triumfkrucifix. Det har en gång hängt under taket mellan högkoret och långskeppet och det är en senmedeltida bild av den korsfäste. Under triumfkrucifixet stod på medeltiden ett korskrank som skilde prästerskapet från menigheten. Ett minne av det finns kvar i Ytterhennes. Det är en korgrind av ålderdomligt och sinnrikt snickeri som nu öppnar sig mot högkoret. En annan, mera primitiv detalj är barkade aspgrenar vid fönstren på manssidan att hänga upp hattar och mössor på. Släktled efter släktled har ytterlänesborna fyllt denna kyrka vid högmässor, barndop, bröllop och begravningar. I mitten av 1600-talet blev den för trång och man byggde in ett par läktare som utvidgades på 1700-talet. Upp till dessa läktare leder smala och trånga trappsteg för drängar och pigor och soldater, medan bönderna satt i sina betalda och bestämda bänkkvarter nere på kyrkogolvet. Blev de nu för sömniga av prästens ordflöde så kunde de hålla sig vakna genom att titta upp mot valvens målningar med ornament och bibliska framställningar och helgonbilder. Där kunde de se bland annat Kristus som smärtornas man med alla sina pinoredskap och hans moder, jungfru Maria, som blottar sitt bröst för att låta Kristus dia det. Och den tappre helgonkonungen Sankt Olav med sin yxa, han som föll vid Stiklastan 1030. Och Sankta Gertrud med sin kyrka som attribut. Och så de fem visa jungfrurna som håller lampan brinnande inför mötet med den himmelska brudgummen. Ett stycke vägg under läktaren, bakom skulpterade pelare med blommor som ringlar sig kring skaftet, är den plats där det gamla altarskåpet hängde. Den väggen blev aldrig överkalkad på 1700-talet och där kan man nu se en mycket figurrik helgonbild. Det är Sankta Ursula och de 11 000 jungfrur som följde henne ombord på ett skepp från England upp för Renfloden för att fortsätta till Rom. På återvägen blev de i Köln nedhuggna av vilda hunnor som sedan drevs på flykten av 11 000 änglar. Den brynjeklädda riddaren som störtar över bord här på bilden är väl en av de vilda hundarna och man förstår att jungfrurna klappar händer och fängnar sig åt en så åtråvärd syn. På väggen ut mot vapenhuset finns en annan målning bevarad. Det är en av kristenhetens centrala bildframställningar, den så kallade Pietà, det vill säga den döde Kristus vilande på sin moders knä, den djupaste förkrosselsen före uppståndelsens under. Denna text av Ytterhennes gamla kyrka är skriven och intalad av en sonson till den Nils Näström som var en av de tre socknemän som 1850 ansåg det vara ett helgonarån att riva den gamla kyrkan för att bygga en ny. De lyckades rädda det medeltida templet och idag är det Ytterhennes bygdens främsta kulturminne och samtidigt ett av vårt lands första exempel på pietet mot vårt förflutna.